tjena mina vänner och välkomna till en ny vlogg. Den här helgen ska jag faktiskt åka till Stockholm och gå på bland annat Comic Con och Splay Day och allt annat sånt som är jätteroligt. Klockan är nu lite över 11 och just nu så sitter jag och ska snart gå upp till flygbussen. Så jag ska flyga från Ängelholms flygplats. Mitt flyg är klockan 1 och sen så är jag framme på Arlanda klockan 2. Och sen så ska jag typ träffa en kompis idag som jag ska sova hos. Och sen så imorgon så blir det Splay Day och Comic Con och allt annat sånt roligt. Så nu har jag precis landat på Arlanda. Och min tanke var att jag skulle gå till Bath & Body Works, men det var jättelångt dit tydligen, så att jag får se om det blir på vägen tillbaka, på vägen hem. Jag var så extremt kissnödig när jag gick av planet, men jag kan typ inte gå på publika toaletter, men jag var illa tvungen och det var lika hemskt som jag hade förutsett. Så att nu ska jag försöka hitta bagageutlämningen. Sen ska vi åka till hem till Josefin. Yay! Nu har jag faktiskt landat hemma hos Josefin! Och klockan är faktiskt typ 6 och jag har inte vloggat sen jag var på flygplatsen, vilket helt enkelt beror på att jag glömde, I forgot it. Så att nu så har vi fixat oss lite och vi ska, kan du sluta filma mig när jag vloggar? Helvete vad jobbigt det är. Vi ska gå ut en runda på stan, jag måste köpa pyjamas. Och sen så tänkte vi försöka hitta något ställe att käka på. Alltså vad har jag tagit om det är sant på kanten? Har jag tagit rätt då? Pyrka är för mig där nu så kommer jag blurra your thing. Vi är hemma nu i alla fall och klockan är... Det står här att den är 22.33, fast det är, det är den absolut inte, den är 9:30. Och vi är hemma och aströtta och mätta. Så nu ska vi bädda och sen ska vi gå... Vänta, säg det där igen, ska vi bädda? Josefin ska bädda. Så att nu ska Josefin bädda min säng. Och sen så ska vi gå och lägga oss och mysa för att jag ska nog upp i relativt i tid imorgon. Ta-da! Så att nu ska vi... Nej! Nej, Josefin, hon ska bädda och jag ska gå och lägga mig! Hej mina vänner, idag är det lördag och solen bländar mig, men klockan är närmare 1 och jag har varit hos Josse hela förmiddagen för jag skulle ha träffat Klara i morse, men hon blev sjuk, lilla gumman, så att jag har bara faktiskt varit hos Josse och mis hela förmiddagen och sen så tog jag tunnelbanan till Solna och sen bussen dit där Splay Day ska vara, så att jag har bara varit och droppat av min väska, min stora tunga resväska och pratat lite med Mr. Fab och nu är jag på väg gåendes bort till Friends Arena där Comic Con ska vara. Vi går på Comic Con nu och så här kilar vi. Det blir väl så nära när man fingrar med den? Japp. Hallå. Ja, vi startade upp hela. Jag har alla mina base här. One bay, another bay. Vi käkar glass. Den är jättegod. Den är jättegod. Den är sjukt. Den var så god. Mm. Jag bara lite blandade. Fick du ingen grädde? Ja, ah, vadå? Fick du ingen grädde? Jag vill inte ha grädde. Jag äter inte grädde. Nej, sluta. Grädde är inte. Gillar du inte? Nej. Det är jättegott. It's so good. Jag har så här dubbelhaka och så bara... osminkad, typ blött hår, bajsar och så har jag den greetings from Stockholm. Åh, det är så här tveksamt att jag har lagt till det. She's a nasty ass. Bra tjejer! Kom igen, det är kul! Vi är nära! Oj! Vad fin! Vad heter det? Splay Day. Okay. Ja, ja! Vi ska äta middag! Det här är min lilla syster. Min syskon! Ja, vad är det? Ni är inte lika. Jag tycker inte heller det. Nej, jag vet inte alls. Nej, verkligen inte. Alltså, det spelar ingen roll, men båda är fina alltså. Jag menar, liksom... Nej, nej, nej. En är skitfin och en är skitfull. Ja, du är ju lite mindre då alltså. Nej, kör den. The way you look at me.
jävla glad ut. God morgon mina vänner. Idag är det söndag den 1 november. Ja. Ja, och jag är här som ni vet i Stockholm. Och det här är min kusin Alfred. Hej. Klockan är nu typ 1 och vi ska gå en sväng på stan tillsammans med jag och Alfred och så min då morbror och moster. Så vi ska gå en sväng på stan idag och bara mysa, shoppa lite, käka god mat. Jag flyger inte hem förrän 9:30 ikväll, så att vi har hela dagen på oss och bara mysa. Det ska bli jättemysigt. Ska det bli. Mm. Vad fan tar de vägen, Alfred? Jag vet inte. Det är så slow. They see me rolling. Skal som ska vara fett awesome. Jasså. Vad är grejen med skal? Jag vet inte. Nej, jag vet inte heller. Det är liksom så här. Det är bara roligt för mig. Roligt med skal. Du är skalsamlare. Du är skalsamlare. Jag har typ 1000 till min gamla 4. Men jag har ju fått en ny 6 nu. Så. Dagens ungdom. Hej mina vänner. Ni är... Vad är klockan, Alfred? Nej. Har du koll? Jag vet faktiskt inte. Jag kan titta. Klockan är 5:30 och vi har hängt på stan hela dagen. Och ni så... Oh, child! Nu ligger vi bara här hemma och myser och om ett par timmar så ska jag... Ja. It's so sad. Vi ska käka ni och sen så ska jag åka till flyg... Packa ihop mina grejer och sen ska jag åka till flygplatsen. Jag har varit på Lush och på riktigt handlat... Extremt, extremt mycket grejer så att jag vet inte hur jag ska lyckas packa ner det utan att det ska gå sönder. Jag ville faktiskt avsluta denna vloggen för denna gången och hoppas som vanligt att ni har tyckt om den. Vill ni se fler vloggar så ge den här videon en tumme upp och lämna gärna en kommentar i kommentarsfältet. Tack så jättemycket för att ni har tittat på denna videon, så ses vi i nästa. Mwah.